Tusen tack. Thelonious Monk's Round About Midnight spelade vi där. Ska vi spela en låt som både Adam och jag har transkriberat, alltså lyssnat ut vad det är på varsitt håll. Och sen så gjorde vi så när vi såg då att vi la papperna och så lyste med en lampa för att se om vi hade plankat likadant. Om vi hade, och det var ju stort sett samma, eller hur då? Sen blev det ett fasligt bråk om den där enda tonen som vi hade tyckt var olika. Och det är inte så konstigt för att jag spelar ju mycket kontrabas också. Och därför så är det inte så konstigt att Adam och jag snör in på basisten Oscar Pettiford. För han skrev väldigt fina låtar och spelar fantastisk bas. Så det är alltså en Oscar Pettiford-låt som ni ska få höra som heter Tricotism. Jag skulle kunna hålla med, men då hade jag också fel. Thank you.
Tricotism var det, Oscar Pettiford. Nu ska vi spela en låt som Miles spelar fruktansvärt snabbt på en platta som heter Milestones. Och det är så snabbt så att det går inte att höra riktigt hur melodin egentligen är. Och så stod det att Jackie McLean är kompositör och han är inte ens med på den skivan. Så jag tänkte det måste finnas en till inspelning. Och det finns det då med Miles och Jackie McLean som går i så pass moderat tempo som man i alla fall hör att temat är fantastiskt intrikat. Minst 12 toners system, kanske mer.